god morgon. Vilket fint paket. Ja, jag fyllde år igår. Oj då, ser man på. Vad har du fått? Det vet jag inte. Måste vara något stort. Eller väldigt mycket annat. En porslinsservis kanske? Eller porr. Massor av porr. Det är vad jag hoppas på. Nej, nu måste jag åka hem.